Det här är Powers röda rosor med mig, Erik Mylund. Och vi ska alltså se om vi kan hjälpa Rita. Hon vill be om ursäkt till sitt ex. Hon var otrogen mot honom när de var tillsammans. Och det här har ju liksom, hon har ju inte kunnat släppa det här. Dels tog det ju slut, men sen också just att hon fick ju aldrig hans förlåtelse. Och det har gått ett tag nu. Hon försöker verkligen få hans förlåtelse. Kommer hon att lyckas med detta tack vare oss? Det får vi veta nu, för vi ska ringa upp honom här. Power Morgon presenterar Power Hit Radio. Ja, hallå, Liam. Ja, hejsan. Erik heter jag, ringer från en radiokanal som heter Power Hit Radio. Hejsan. Så här är det nämligen, att vi har en programpunkt där man kan be om ursäkt till folk. Och det är en person som skulle vilja be om ursäkt till dig. Ja, okej. Okay. Så här är det. Vi har fått ett meddelande från en tjej som gjorde någonting fruktansvärt för ett tag sedan. Och hon har försökt att be om ursäkt, men har inte lyckats. Och nu har hon försöker hon i alla fall ändå få en förlåtelse genom att ta kontakt med oss via Power It Radio. Och det här handlar om en person som du var tillsammans med, nämligen Rita. Ja. Hon var otrogen, har hon berättat. Och det är ju väldigt, väldigt hemskt. Det har gått ett tag nu. Hon liksom har inte lyckats kunna gå vidare med att hon sårade dig så pass mycket. Så frågan är, hur går tankarna? Finns det ett förlåt i dig, eller? Jag vet inte vad hon har sagt, men det är inte bara att hon har varit otrogen. Okej. Nej, men alltså, ja, jag vet inte. Det var ju med min bästa polare. Nej. Åh, jävlar. Nej. Fan. På den kan jag ju svara att nej. Jag kan inte förlåta henne. Min kompis, ja, det har varit tufft, men vi umgås i alla fall. Okej, så du har förlåtit din bästa kompis? Ja. Men du kan inte förlåta ditt ex, helt enkelt? Det tror jag att få skulle ha svårt att göra. Jag vet inte tusen om jag skulle kunna förlåta min kompis också, men det känns nästan som ett större svek. Men det där är ju ditt val, såklart. Rita har i alla fall försökt nu och Jag fattar. Jag skulle personligen inte kunna förlåta någon av dem, men jag, så jag fattar halva dig i alla fall. Men du, då har vi i alla fall försökt. Du ska få somna om och få en fortsatt trevlig dag. Ja, bra. Helt sjukt. Ja. Hej.